Sitter här efter Hällestad-matchen med Konrad Öster. Vad tycker du om matchen? Jo då, första halvlek inte speciellt bra. Släpper in ett par mål där. Det kom igång i andra. Visst jag gör ett mål första, men det var inte bra i första. Men andra kom igång och pressade på. Är du nöjd med 2-2? Ja. Nej, egentligen inte. Vi ville vinna såklart, men som matchen ser ut så får man ju nästan vara det. Ja, du gjorde båda målen. Berätta om det första. Ja, jag fick en bra skarv där av... Vad fan var det Kalle? Det var han snabb. Ja, sen bara stack jag på kanten. Så såg jag Robin och Kalle där inne, men det var lite för mycket folk så jag drog backen och slidde. Ja, jävligt snyggt kan jag tillägga. Andra målet med 10 minuter kvar. Ja, då var det hörna som nickades ut. Så sprang jag ut och hämtade den. Bara väl inlägg slash skott. Bara tryckte den mot bortre. Touchade en spelare på in. Jävligt skönt. Ja, det var gott. Jag tryckte på slutet, men jag tror inte in. Hur tror du om slutet? En match kvar? Ja, vi blir nog 2 så att säga. Ja. Hela står ju 3 poäng upp till oss och vi lär ju inte för långt Pelagonia. Sen blir det kvar. Ja, men det är gott. Tack för då. Ja, tack för.